tänkte att jag skulle försöka mig på att sammanfatta mitt fiske de senaste dygnen här i Kroppkärrssjön. Jag inledde ju fisket här för snart 2 veckor sedan. Då fiskade jag 2 dygn och landade 2 fiskar. 8,12 kilo och 13,06. Sedan jag började förmäska ett område direkt när jag kom hem till Karlstad i lördags. Och så valde jag att fiska 2 nätter på ett omäskat område för att låta den andra platsen där jag förmäskade vila lite och vara i fred. Och de första 2 nätterna så var det helt stilla i larmen. Ingen aktivitet, ingen fisk som visade sig. Men på eftermiddagen på söndagen efter den första blanknatten så tyckte jag att det kändes som det var ganska bra temperatur i luften. Det hade varit varmt, väldigt varmt ett par dagar, så jag begav mig ut på en liten stalkingtur. Och fann väl ganska snart en del fisk som var helt klart i rörelse och som såg ut att äta. Efter en timmes fiske cirka så lyckades jag kroka en mindre 4 kilo spegelkarp. Och efter detta så var det fortsatt fisk som inte verkade avskräckta trots turbulensen med att drilla den fisken. Så jag avvaktade och låg stilla i en halvtimme kanske innan jag upptäckte 3 fiskar som gick och strök längs en vass som jag mäskade upp på. Och den största av dem föll för min majsagnade krok. Det var Jerkers linjär på 15,3 kilo. Kilo. Frilina majs. Kroppkärrssjön 2013. Den satt fint. Den satt riktigt fint. Nappade klockan 5:30 ungefär. Tog först en liten på 4 kilo cirka innan den här klev på. Friline-PB, om man kan räkna sånt, det vet jag inte. Det här kvalificerar i alla fall bland mina bästa fångster, helt klart. Jag känner inte till några frilinade kroppkärrskarpar direkt, men det är möjligt att ha tagits några tidigare för länge sedan. Förmodligen inga över 15 kilo. Ska du få gå tillbaka. Sedan fiskade jag en natt till på den omäskade platsen. Blankade då andra natten. Varpå jag nästa dag valde ett platsbyte till det området där jag hade förmäskat 2 dygn. Även då på måndagen så var jag ute och kikade på fisk som rörde sig grunt, stalkade.
missade först en jäkligt fin fisk som släppte efter kanske 5-6 sekunders drill. Men jag rörde mig till ett nytt område och hittade återigen en fisk som gick åt och lyckades presentera betet utan att skrämma den, och den tog inom en minut ungefär. Och det var en fin fisk, 1162. Tredje frilinefångade kroppkärrskarpen för min del på bara 2 dagar. Efter att ha bränt den där fisken lite tidigare ikväll så var det här riktigt skönt. Jag trodde faktiskt jag filmade den här drillen också, men av någon anledning så lyckades jag ha kameran i fotoläge. Det är inte det lättaste att manövrera en båt, en kamera och en stridbar karp, så tyvärr var det inga drillbilder på den här, men jag kan berätta att det var en sjukt nervkittlande fight i vassruggar och jag ville inte ge sig första taget den här. En fisk jag tog 2007 på 9,54. Nu känns det som att man väger en bit över 10 kilo i alla fall. Jag får återkomma med en vikt lite senare. Det är så fin. Det är så himla fin är det. Riktigt läckra diamantfjäll bak på stjärtspolen här. Sätta den här i en sling så återhämta sig lite innan det blir vikt. Ska du upp på vågen sen, ja. Sedan placerade jag ut spöna för nattens fiske på den förmäskade plats jag valt, och efter några stilla timmar under efter midnatt så blev det ganska händelserikt, för att säga det milt. Strax före klockan 5 så får jag ett run och efter några minuters drill så miste jag tyvärr den fisken på grund av tafsbrott. Den tog första bästa vassrugge och jag antar att den kan ha lindat linan några varv för att sedan slita av tafsen. Lite osäker dock med tanke på att tafsen inte såg avsliten ut, men det kan vara vassa saker på botten som gör att snittet på tafsen ser lite väl cleant ut. Jag hade även teori om att det kunde varit gädda, men eftersom aktiviteten efter detta hugg fortsatte vara väldigt intensivt rent karpmässigt, så är jag ganska övertygad om att det var karp som jag tappade där tidigt också. Ett par timmar senare, närmare klockan 8, så får jag ett stadigt utdrag på samma spö igen och tar mig ut med båt för att försöka komma så nära som möjligt och drilla så tryggt som möjligt. Innan jag hinner ut så har fisken vänt och gått i riktning mot mig och därefter 15-20 meter rakt in i en bladvass. Så det blev något av ett äventyr att med vadarbyxor följa linan utan spö, traska rätt in i den här vassen, täta vassen, och försöka lokalisera vart fisken hade valt att gömma sig. Och efter drygt 11 minuters djungelkamp så
så fick jag faktiskt med mig stora linjären tryggt förvarad i hoven. Ja, just nu så är det inte bara frilinefisket som verkar ge resultat här. Klockan 8 i morse så fick jag mitt andra run för den här morgonen. Jag brände först en fisk vid 5-tiden, strax innan 5 i morse. Sen klockan 8 på samma spö så kikade den här filuren förbi. Stora linjären i kroppskär för 6:e gången. 1672 den här gången. Ganska exakt ett år sedan jag fångade den sist, då med vikten 1658. Inte riktigt toppkondis på den här fisken just nu heller. Men en fantastisk snygg fisk. Jag värderar personligen den här som en av Sveriges vackraste karpar. Fruktansvärt fin fjällsättning. Helt clean. Jag vet inte riktigt om det är någon form av hatkärlek som uppstått mellan mig och den fisken nu. Detta var 6:e gången som jag lyckas ta den. Och jag kan säga att det var ett antal gånger sedan jag slutade leta efter just den individen. Så jag undrar om han eller hon, ska man säga, snarare har börjat följa mig vart jag än fiskar. Hur som helst var det en klockren fisk att inleda dagen med. Och ytterligare någon timme senare så är det återigen samma spö som skjuter iväg. Och jag får en rätt vild fight med Uffes linjär. Uffes bleka linjär som vi även kallar den. Jäkligt snygg fisk, en av kroppskärs vackraste i mina ögon. Väger in på 12,92. Redan där kände jag att jag hade upplevt ett jäkligt bra fiske. Hade väl kanske inte förväntat mig att det skulle hända så mycket mer, men samtidigt så visste jag att ett par tre klassiska huggtimmar var fortfarande kvar på dagen. Och när jag stod och pratade i telefon närmare lunchtid så är det ett spö i motsatt riktning som rasar iväg. Världens kalas-take. Återigen får jag drilla fisken på frivatten utan sänke och bort från vegetation och snags och sånt. Så det är alltid rätt trevligt så man kan känna någon form av trygghet kring drillningsögonblicket. Något som jag normalt sett tycker är ganska ångestladdat och ser väl mest hela den proceduren som att jag vill ha fisken i hoven så snart som möjligt. Det är inte överdrivet mycket njutning som försiggår när jag har karpen på kroken, utan det är först när fisken går i hoven som allting släpper. Det börjar bli lite tradition här nu med filmsession och fotosession och väga och hela köret, men det blir så när det nappar bra. Det är inte ofta det gör det här i Kroppskär och just nu upplever jag nog det bästa fisket jag någonsin har haft här i sjön. 11:15 strax före lunch så brakade det iväg på ett annat spö. Den här filuren på 13:38. Han behagade kika förbi. Också
också en fantastiskt vacker kroppig fiskspegel med små diamantfjäll bak över stjärtspolen. Fina Aneboda gener. Blev jävligt upphetsad när den här fisken nappade. Jag var i telefon precis och så bara tog larmet. Och det rusa. Bara rasa lina av spolen. Jag fick drilla fisken på frivatten. Det var jävligt kul utan sänke. Jag tror det blir svårt att repetera den här huggfrekvensen igen på ett tag. Minns förra våren så inledde jag säsongen med 10 blankpass innan den första fisken nappade. Men att lyckas pricka det här väderomslaget och att vara på plats och få uppleva det hela, att dels landa så pass många karpar, så stora karpar, och att dessutom få ta ett par av dem på frilina. Ja, något som tar nog lite tid att sjunka in, tror jag. Nu kan jag nog fortsätta fiska med hyfsat gott mod även om det inte nappar på ett tag. Nu är det huvudsakligen en fisk som jag vill knipa. Som jag har velat knipa i ganska många år nu. Vem vet, förr eller senare så kanske den är där. Varje blankpass eller för varje pass där man landar andra fiskar så är man i alla fall ett fiskepass närmare den fisken. Och väntan kommer helt klart vara värd. Herregud. I den där hoven så vilar det viktigaste och det största som varit drivkraften inom mitt karpfiske de senaste 6-7 åren. Fy fan vad gött. Efterlängtade fetaspegeln. Ja, fast på tiden att någon av oss fick den. Target number 1. Gud vad skönt. Första maj har vi idag, va? Ja, det är en sån, va? 22 till och med. Passar vi bra ihop? Väldigt. Nästan lika mycket skägg. Nästan lika mycket skägg. Ja, nästan. Åh, herregud. Man kan inte få nog av det här ögonblicket, alltså. Det är bara för bra för att vara sant. Min första svenska 40-pundskarp. Min första 40-pundskarp i hela världen faktiskt. Och i hemmavattnet dessutom. Helt hypnotiserad av den här fisken, alltså. Vi börjar fundera på en release. Ja. Det är bra, va? Jag tror jag tar med henne ut en bit och släpper den i sjön. Just nu är det lite för mycket spatserande människor som rör sig här inne för att det ska vara trevligt att låta fisken simma runt på grundvatten allt för länge. Den får återhämta sig ordentligt ute på djupet. Tack som fan alla som kommit med peppande ord och mindre peppande ord.
allt som har motiverat att fortsätta fiska efter den här fisken. Yes. Hej, hej. Gör det. Fas. Åker hem. Ja, nu ska vi hem. Ja. Lilla flicka tänkte jag säga, men så jävla liten är det ju inte. –19,18 är vikten på denna underbara individ. Inte riktigt sliten sig. Hej då. Fy fan, det där är det största alltså. Nu är jag mer fokuserad än någonsin. Det är bra.